Idag har vi fräst asfalt runt en refug och sopat upp det. Fräsen är jättesmidigt när man kör och byter. Då kan man fräsa en liten skvätt och sen tar man bara och häktar av den och på med sopskopan och sopar upp materialet. Så är det klart. Jag heter Simon Stefansson och jag är maskinförare på Christer Gustafssons entreprenad. Jag byter ju redskap och på mindre än 10 sekunder. Så då går det ju smidigt att göra olika lagningar, olika moment emellan. Simon säger att varje gång han sätter på fräsen så sparar han ungefär 10 minuter och sätter han på fräsen 10 gånger på en dag så kan man ju räkna själv hur mycket tid och produktion den ökar. En eller två knapptryckningar så har du ställt ifrån tiltrotatorn. Jag rekommenderar absolut Oil Quick just av den anledningen att det är enkelt. Det blir inga oljesöl, man kan sitta kvar i maskinen. Vi har ju haft Oil Quick sedan 2016 och vi har bytt kanske några O-ringar och stödringar på sin höjd.